Hejsan! Idag tänkte jag visa er mina ATC-boxar. Och på slutet av videon så kommer jag till att visa hur jag har gjort dem. Den jag använder mest är nog denna med vackra papper från Bobani. Och med ett handtag. Och fina pärlor, faktiskt träpärlor, som fötter. Ni ser inuti så är den, det är inte chipboard och det är inte kardstock, utan det är någonting mitt emellan. Ungefär som det som är på paperpads längst bak. Eller kollegieblock eller så, den tjockleken. Det ska vara så pass tjockt så att det blir stadigt. Men att man måste kunna biga. På denna har jag svept, ni ser här, pappret runt kanten. Det behöver man inte göra, men kanten blir lite stadigare om man gör det. En annan som jag också tycker väldigt mycket om är denna. Med lite kugghjul från Tim Holtz. Och med lite mindre pärlor som fötter. Och denna har jag inte svept pappret om, utan här har jag ritat med svart tuschpenna. Här i har jag lite av ATC som jag tycker speciellt mycket om. Jag har en grupp på Facebook. De här utmaningarna. Och den är jag speciellt glad för det har jag faktiskt lyckats med krackelering. Det brukar jag inte göra annars. Sen har vi en annan, också lite äldre. Vackra papper från Prima. Stationers desk. Har också svept runt om. Så ser den ut i botten. Sen har vi en till. Vi flyttar undan de här nu. Också i papper från Prima. Kommer inte riktigt ihåg vad denna kollektionen hette. Men lite rosa och så här, runda pärlor som fötter. Och sen har vi då den sista. Den gjorde jag tror det var 2017. I en sån här utmaning på Facebook. Hashtag Color of the Year. Och här har jag gjort mitt papper själv. Så det är akvarellpapper eller mixed media papper. Och tekniken är då lite art journal teknik med stämplar och splash och färg. Och här ser ni det i svart tuschpenna. Så här går bara pappret upp hit. Det gör ju att kanten inte blir så stadig som när man sveper runt dem. Men sen är ju inte ATC-kort så tunga eller stora heller, så att det är valfritt hur man gör. Där ligger redan en video från 2017 då, där jag visar hur jag gjorde den här boxen. Men jag tänkte jag kombinera ihop den videon med denna som jag pratar idag. Så är det lättare att hitta. Och som sagt var, det är valfritt att svepa runt om med pappret. Så här är mina boxar. Så.
Var gärna med i Skaparlustens ATC-utmaningar. Och ni hittar all information på bloggen. Jag kan sätta en länk nere under den här videon. Men även på Facebook. Fortsätt gärna att titta på videon om ni är intresserade av att göra en box själv. Tack för mig. Hej då!